Stroke är ett samlingsnamn för ett plötsligt påkommet symptom på hjärnskada. Den vanligaste orsaken är då att man har fått en propp, ett stopp i kärlen till hjärnan. Man kan också få en hjärnblödning, det vill säga att det går hål på ett kärl. Det finns något som kallas för akuttestet. A står för ansikte, man ser om man har en symmetri eller om man är sned på ena sidan, mungipa kanske händer. K är kropp, kan man lyfta på arm eller ben. U står för uttal. Kan man uttala en mening som någon ber en upprepa? Och T står för tid. Det är så viktigt att man då snabbt kommer in till sjukhuset så man ska ringa 112 och ambulans in. Då kan man i vissa fall ge propplösande medicin. Sen har vi ju då ny forskning som visar effekt av trombektomi där man går in i kärl och drar ut en propp. Rehabiliteringen blir olika beroende på var i hjärnan skadan sitter. Och när man då märker att man är dålig på någonting så kan man bli frustrerad och irriterad och vill lägga av. Och därför är det viktigt att vi har ett smörgåsbord av aktiviteter så att man kan hitta någonting i träningen som är lustfyllt. Intensiteten och hur länge man ska hålla på, det är fortfarande stora frågetecken och behöver beforskas för att vi ska kunna få en bättre vård. Ja, anhöriga är ju väldigt viktiga. De är en del av teamet runt patienten. Och då är det viktigt att familjen får information och vet vad man kan hjälpa till med. Sen handlar det också om att följa upp de här personerna på längre sikt. Det är många frågor som fortfarande väntar på sina svar och därför behövs det mer forskning i det här området.